2. Kör! Invändigt ett kavatvendil på utsidan 2. Håll i D. Markförlust 3. Uno di Troppo. Upp som tredje. 6. Vivacious. Längre ner invändigt 4. Gamma Light. På utsidan 5. Gavin Rich. Galopperar 5. Gavin Rich in i den första svängen. Galopp för 7, Neon Bank. Galopp längre ner för 9, Tileman. Vi har 10, Strong Caviar fram längre ner i andra spår som följs av nummer 8, Indigo Keeper. 500 meters passering, vi når halvvarvet. Kilometertiden är 20,5. Längst fram är det ett kavatvendil. Leder med 6, Vivacious där på utsidan. Ryggledaren för nummer 2, Holly D. Följ där om sedan av 4, Gamma Light, invändigt 8, Indigo Keeper. Där i andra spår nummer 10, Strong Caviar. Sedan har vi en lucka ner till nummer 5, Gavin Rich. Som följs av nummer 7, Neon Bank och nummer 9, Tileman, ny galopp 7, Neon Bank. Ett kavat vendil upp till 1000 meters passering. Varvet inleds på i underkant 1.21. På gång ifrån kön, 9, Tileman. Först i andra spår. Diskvalificerad nummer 7, Neon Bank, Petter Lundberg. 6, Vivacious är etta i andra spår. Ryggledaren för 2, Holly D. 3 på innen 8, Indigo Keeper. Fram via spåren 9, Tileman. Längre ner också nummer 10, Strong Caviar. Ute på bortre långsidan då så har man skärpt tempot. Ett kavatvendil leder med 6 Vivacious på utsidan. Bakom tätduon följer 2 Holiday. Längre ner provar 10 Strong Caviar. Fram där också nummer 8 Indigo Keeper som är framme som fjärde. Kommer här i mitten av den sista svängen. Nummer 1 kavatvendil. Där framme under press av nummer 6 Vivacious. Bakom de här följer 8 Indigo Keeper. Vid upploppets början nummer 1 Kavat Vendil där invändigt i andra spår nummer 6 Vivacious. Här kommer 8 Indigo Keeper. Står och väger mellan dessa tre. Invändigt nummer 1 Kavat Vendil i andra spår 6 Vivacious. Längre ut kommer nummer 8 Indigo Keeper. Längst ut också en galopperande nummer 5 Gavin Rich. Det ordnar till. Keeper. Ordningsfölj den 6, 1 och 8. Vivacious är upp för då ägs av Malin och Peter Hurtig. Malin Hurtig tränar Rickard N. Skoglund körde till segern. Segertiden 17.00. Och hederspris till segrande hästägare. Rickard kommer till Vinnarkirken. Det brukar han göra när han gästar oss här på Romme. Grattis till segern, Rickard. Tack ska du ha. Du kände som att du hade god koll på vad du hade att åka med. Det var i alla fall feelingen här under slutrundan när man satt bredvid och tittade. Ja, jag hade en önskan om att komma före Ulf från start. Jag hade lite chans att det skulle komma till ledning. Men jag såg tidigt att Oskar ville köra där och Volvo tar det lugnt. Och
Var väldigt nöjd också att vi hade en häst emellan oss där i och med att fyran tog min rygg där, så att vi kunde köra så sakta vi ville och köra mer mot de andra hästarna. Vad utmärker den här fyraåringen tycker du? Ja, nu har han bara skött sig. Innan så var han liksom att han kunde göra väldigt bra lopp, men han kunde hoppa när som helst. Men de har fått väldigt bra ordning på honom. Nu har han skött sig flera gånger i rad här och han är både snabb, stark och jag tycker också att han har bra inställning till sitt arbete. Så det är en nyttig häst. Uffe kom tillbaka efter sin galopp där med Gavin Rich. Vad såg han där i backspegeln? Jag såg han de sista 50 meterna att fasen, nu blir vi nog bara tvåa när det är klart. Men var det feelingen? Ja, men då hoppade han innan målet så att det låter vara osagt, men det hade blivit hårt i alla fall. Det var rätt hårt ändå va? Ja, jag hade lite bättre koll på dem runt omkring, men Uffes häst kom så långt ut. Du, senast vi pratades vid här, Rickard, så var du lite, ja men du låg lågt med Enge Sargon, din egen häst. Är du mer påställd idag? Ja, nu jävlar. Ja, vad säger du? Nej, men han har ju haft väldigt tur och han har två gånger i rad av loppen när vi inställda. Så att han har, när vi ska åka iväg, först på Romo och sen på Gävle. Så att han har varit väldigt nöjd och stått hemma och ätit hö istället. Så. Ja. Men idag hoppas jag att han får springa i alla fall. Ja, det lär inte bli inställt i alla fall. Nej, men han kanske löser det ändå själv. Vad tror du om hans möjligheter? Jag tror till att börja med att Lennart som sägs blir för svår att slå. Så att vi tävlar mer om placeringarna bakom och jag är nöjd med att vi får ett lopp idag och sen om hur långt fram vi kan vara, det är bara en bonus, så att jag tror inte att det är någonting för de som spelar. Tror jag. Framgång om loppet körs med andra ord. Det är en stor framgång. Ja, grattis. Tack. Segrefilering, det får vi av Vivacious och Rickard Skoglund.